One, two, three. Böjd i en gotländska böj, och det var den hejda ett folk. Där var från Nieme och de gatt och de grejde, för de trodde att han var riktigt klok. Och nera var tjå hos Kåborge i skolan, där grejde värre än folk. Men nu är han fejna, fejn och förnejma, mik, mik fejna än folk. Jag ser här Olein, jag ser ut här, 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 Olein. Slete och slepe och sig själva fick speke, och en som var kens i vardag. Men på den vis blev han starkare, intelligentare och vackare, och fick känsla som var till för en karl. Och folk i bort undre och kalla fler hundre frändheterna varje dag. För nu är han fejnar, fejn och förnejmar, mig, mig fejnar än jag. Jag ser hej, hej, hej. Fejna och det har nog som grejna, har grejna så god för sig själv. Har haft levt lust och frihet i tankar, och sig själv har kännat sig själv. Och folk i hand och fattnet gjord ut i skäll, och har skällat något annat än folk. För nu är han fejna, fejn och förnejmar, mig, mig fejna än folk. Jag ser här.